Jag håller på att gå in i den. Shit. Jag håller på att gå in i den. Jag såg bara soffan. Jag tänkte, jag går in dit istället. Så bara, fan vad äckligt. Jag kom här och så bara, fan du är jag. Är vi då i Porto. En väldigt underbar stad. Superfint här. Mysigt. Solen skiner. Det är inte dumt här. Pers personliga favoritstad, kanske. En av dem eller? But you need a cash machine. I like the city. Not I need a cash machine. But something similar. Tung Assassin's Creed feeling över den här stan alltså. Det är bara springa och hoppa här. Klättra lite. Här. Det bästa att hålla sig i form när man är på turné också. Vi gör det bästa vi kan. Och speciellt nu när Jamie misslyckades med att döda den där jävla råttan. Så lär man ju fan. Nu måste man hålla sig igång och vara på sin vakt hela tiden. För man vet aldrig när den där jäveln dyker upp igen. Get out. Just because you have a camera doesn't mean you're cool. Get out of my face, ass. Are you filming me? Are you filming me without my consent? Oh, that's gonna cost you. Dörrjäveln går inte upp, för fan! Big ones, right? Yeah, big ones. Now, you see, you. So, what's that?